Ja, nu är vi här. Väldigt cool gruva. Här har vi Matti från UAE. Tja! Allt bra? Det är bra. Ja. Bra tips, ställe. Hoppas på det. Det ser mycket bra ut. Gå på muggen. Ja, det är avloppsrör. Ja, vad säger du? Flytta in. Fan, blött den här helvete. Ja, det är typ ett avloppsrör eller någonting. Ja, det är bara is. Fan, jag hade stövlar här, men jag tog mig inte då. Det är rätt slitigt. Ja. Jävligt att gå på natten. Ja, man kanske kan gå upp en våning. Det är jävligt halt också. Ja. Vad fan, det är så här, har folk en sån soptipp liksom? Här kan det ju vara lätt. Här kan man ju vara, här är inget blött i alla fall. Jo, man kommer. Det fortsätter hela vägen. Det börjar bli högt. Oh.
utsikten nu. Så fortsätter vi upp här. Vad säger du? Kommer ju gå vilsen där. Ja. Man blir så nojig när det knakar. Man tror att golvet ska gå sönder. Det är ju riktigt slitet, man. Alltså. Jag vet inte fan hur det ska gå till att gå här.